Okej, nu ska jag berätta vad som hände precis. Vi var på Deli de Luca och så träffade vi vår snälla bästa vän Mattias. Ja, Mattias han är då chef på Deli de Luca och han bjöd oss på allting. Jag frågade om jag kunde få en bulle. Carolina, vänta lite. Vänta. Förresten, nej. Vänta. Förresten, detta är ugly truth. Men förresten, jag frågade om jag kunde få en bulle. Jag fick en bulle. Jag frågade om jag kunde få en kanelbulle. Jag fick en kanelbulle. Vänta. Vet ni mycket det kostar i Oslo? Det kostar 40 norska kronor. 40. Det är typ som är 50 svenska. Vänta lite nu här. Från och med idag så är Deli de Luca vårt pausställe. Du vet, det är så långt att gå från stan till oss. Det tar 20 minuter. 20 jävla minuter. Varför skrattar du? Det tar 20 minuter. Vänta. I alla fall så ska jag berätta detta snabbt här. Vi fick allt vi ville ha av vår Mattias. Vi har fått en bästa vän. Mattias från Deli de Luca. Vänta. Alltså kan Carolina säga farväl. Farväl för mig. Nu kommer Marlin. Marlin hon kommer. Jag blir med röst på. Allihopa, jag sa inte jättemycket faktiskt. Men det var så här, det var på det lucka och det är därför jag inte hade hört av mig förrän nu igen. Så är det bara. Jag fick en glutenfri muffins där. Jag fick en glutenfri muffins där. Vår sjuka dag är ju slut.